When they say human, what are me? I guess they're talking about you and me. Baby, nobody will love you. Nobody will love you like I do. I guess that's half true. Come down, come down, come down from your holy mountain. I'm down, I'm down. Don't you see on a balcony for a second? Sometimes, sometimes the only way out is through. This is the moment when we realize that we all have a role to play. Somebody's winning if you roll the dice. We still got a long way to go, but we're far away from home. Don't know if you are a friend or foe, but I like it when we're in the zone. I start to feel like belong. So let's go and make this time as memorable. This is the moment we break on through. Doors wide open, discover something new. For me and you. Håller du upp Skellefteå? Jo. Usch. Ja, det är gott. Gott. Nu är vi på Mac Parade. Vad?
Då befinner vi oss i Asarum och Asarums badrumsklubb där nu spelarna tagit sig till och där de ska spela någon gång för nu i eftermiddag. Nu ser vi Ampel Sändersson här. Den är bra. Lite problem med att få i bollen. Den är bra! Vad var det? Annars slag. Det är ett fjärde. Det är ett fjärde. Det är ett fjärde. Stämmer va? Ja, Hampus. Var det en spik det där? Ja. Det var första slaget i. Ja. Only one. Ni har delat upp er i lagen lite. Beskriv, vilka har du med i ditt lag här? Ja, jag har målvakten Emil Sederlund, Tef Svensson, Starman, Emil Andersson, Amores och Anders Gustafsson. Mer eller mindre toppade var från er sida. Jajamän. Då önskar jag lycka till. Tackar, tackar. Men du driver. Jag tror inte. Vi sitter här med en av de assisterande tränare Ben Dussier. Är minigolf någonting för den? Nej, inte riktigt. Inte riktigt. Det är roligt, men svårt. Du förväntar dig att Thomas och Thomas löser ert lag i din stad? Ja, Thomas, den lilla Thomas, gjorde Olin Mål nu, så han är... Han är vår spelare, tror jag. Allt ligger på han. Ja. Annars, vilken tror du har en god minigolftalang att spela här i dag? Nu är det inte bra för Engman, så sagt. Han har 2 sjua i rad. Så jag har 1 sjua nu, så får se nästa hål det gör. Vi slår för sista plats. Jag var gammal. Vad är nästa? 18 då? Ja, 3 ton upp. Hur går det här? Ja, det går ingen vidare, ska jag säga faktiskt. Det ska väl berätta. Inte min golf sin grej. Jo, egentligen, men jag vet inte, de har ju, det är inga hål på de här banorna. Jag vet inte fan vad det är. Inte om man ska skjuta över hela grejen eller något kanske. Jag missade det där. Hur tycker du annars, är lagkamraterna till din hjälp eller är de till motsatta? Nej, de är stöttande. Superbra. Men det, jag fattar inte banan bara, helt enkelt. Ja. Det är värmen, är det? Det är värmen, ja. Jag skyller på det. Det var ju mitt i den. Det slöjer inte på mitten. Ska vi hårt? Är det en kängla då, eller? Vad är det? Vi kör 1 och vi kör 7.